Our next speaker is Madame Teodorescu Moave. Tack talman. Ja, maskerna har fallit av de så kallade frihetskämparna som tillsammans med många av dem som tagits för oskyldiga civila likt hyenor omringade de unga kvinnorna som igår fördes ur Hamas våld. Av Röda Korset och av andra så kallade människorättsorganisationer som inte lyft ett finger för de oskyldiga gisslan. Och av dem som talar om en tvåstatslösning samtidigt som de välkomnar frisläppandet av terrorister ur israeliska fängelser. Maskerna har fallit av västvärldens ryggradslösa politiker, aktivistiska journalister och korrumperade rättsliga institutioner som tvingat Israel att ingå en överenskommelse med djävulen när pressen borde legat på Hamas att släppa gisslan omedelbart annars. Genom att göra offren till förövare så har gränserna för vad som kan accepteras radikalt förflyttas. När inget längre är heligt, när man tar en 9 månaders bebis som gisslan och fler upprörs av Israels försvar än över Hamas sadism, då har huvudsaken gjorts till bisak och allt barbari framöver blivit tillåten. Hemkomsten av gisslan är en stor seger, men vi kan inte nöja oss med att nästan släcka elden. För om året varit 1945 hade vi knappast accepterat löften från Hitler om befrielse av några få judar från Auschwitz, en del som aska, och parallell frigivning av tusentals krigsfångar i hopp om att nazisterna mirakulöst skulle omvändas. Hamas måste som idé och organisation elimineras. Och frågan är om vi är kapabla att sätta hårt mot hårt nu när de maskerade monstren avmaskerats, stampandes på en Röda Korset-ambulans och därmed på våra västerländska värderingar. Tack. Dear colleague, you have a blue card from Mr. Saramo. Do you accept it? Yes. Mr. Saramo, you have 30 seconds. Can you hear it? Arvoisa puheenjohtaja, tappaminen, kuten tiedämme, ei alkanut Hamasin terrori-iskusta. Tiedättekö, kuinka monta palestiinalaista Israel tappoi joka vuosi ennen Hamasin iskua? Tiedättekö, kuinka paljon Israelilla on ilman perustetta pidätettyjä, kidnappattuja tavallisia siviilejä lapsia panttivankeina? Tiedättekö, että Israelia johtava äärioikeisto ei ole koskaan hyväksynyt sen kummemmin yhden valtion mallia, jossa kaikilla on demokraattiset ihmisoikeudet, eikä kahden valtion mallia. Netanyahu on aina tehnyt kaikkensa estääkseen rauhan ja palestiinalaisten ihmisoikeudet ja muun muassa tukenut Hamasia. Tiesittekö tämän? Thank you very much. Madame Teodorescu Moave. Ja, poängen här är att det här är en konflikt med långa rötter och den förvärras för varje gång som Israel tvingas förhandla med allehanda terrorister. Det vi ser, det är en konflikt som inte kommer att kunna upphöra så länge som andra sidan inte erkänner Israels rätt till existens. Det är det som är grunden för en tvåstatslösning. Och så länge som palestinierna väljer en regim som använder dem som civila sköldar och som använder sig av israeler som gisslan, så kommer det inte att bli fred. Vill man ha fred så motarbetar man Hamas. Thank you very much, dear colleague. La señora Temido.